stund kommer jag se dagens ljus. Som en av de första på det nya året. Nästan 400 år efter att våra stadsprivilegier blev undertecknade. Vår stad har en dramatisk historia. Och för att förstå var vi är på väg måste vi veta var vi kommer ifrån. Därför vill jag ta med er på en resa i tiden. Och vi börjar långt, långt tillbaka. Inlandsisen smälter. Länge ligger platsen och står under vatten. Södra berget sticker upp som en liten ö ovanför ytan. När landet sakta stiger kommer de första människorna. Knutpunkt i Norrland, rik på handel och kultur. Vår landskapsblomma, granen, breder ut sig från norr. Och som ni vet får den en avgörande betydelse senare i historien. I Selangen finns en mäktig hövding som styr mitt Norrland. Hövdingens grav i Höga innehåller några av de rikaste fynden i Europa. Och än idag ligger en av gravkullarna i graven. Ingen vill egentligen ha en stad. Men kungen, Gustav den andra Adolf, behöver pengar till krig. Kronan köper 3 byar, bland annat Sund. Och eftersom platsen är en betesvall blir namnet Sundsvall. Den 15 april 1624 blir privilegiebrevet undertecknat. Knappt 30 år senare flyttas staden närmare hamnen till nuvarande Värmgård. Hos urmakaren Nordvall på Norrmalm bryter elden lös. På bara några timmar är nästan alla av stadens 1000 invånare hemlösa. Än en gång byggs staden upp, återigen i trä. Från Tyskland kommer en ung man som i sin död är en av landets rikaste. Fredrik Bülsow övertar en träfirma och grundar ett av Sveriges första sågverk som drivs av unga. Sågverken blir vår viktigaste exportnäring och snart är vi en av landets rikaste industristäder. Den
stora depressionen trycker ner priset på trä. Lönerna sänks och strejk bryter ut. De 5000 arbetarna omringas som militär. Sveriges första strejk är över utan förhandlingar. Och träpatronerna, de firar sin seger med en påkostad fest på restaurang Tivoli. Beslutas att bara stenhus får byggas i centrum. Och den nya, storslagna staden växer fram i rasande takt. En drake i mässing kröner tornet på Hirska huset. Och än så länge har den skyddat den vackra stenstaden. Det nya stadshuset invigs. Och Sundsvall får elektriskt ljus. Hotell Knaus till första som blir ansluten. Med sin marmortrappa blir Knaus sinnebilden för träpatronernas stad. De exklusiva salongerna besöks av kungligheter, dignitärer och industrimagnater. Pjäsen Lejonens unge har premiär. Dramat förespråkar preventivmedel och kärlek utan äktenskap. Författaren Harald Gute är egentligen Frida Sten. Med radikala idéer tar Frida strid för kvinnlig rösträtt och inför begreppet feminism i Sverige. Ett humanitetens tempel kallas Sigsjöns sjukhus när portarna slås upp. Området är en stad i staden och patienterna behandlas med insulinkoma, elchocker och lobotomier. Även om många blivit hjälpta genom åren utgör epoken för andra ett mörkt kapitel i Sundsvalls historia. Sundsvalls musikforum bildas. Punkvågen väller in och Punksvall placeras på kartan. 50-åringen Pipeline rockar fortfarande vidare som Sveriges äldsta musikförening. Men Punksvall är också sångsvall. I decennier var Kjell Unno tongivande med sina körer och tv-program. Försvaret sätter in helikoptrar, sjunkbomber och minor. Händelsen blir en världsnyhet. Men några ubåtar hittas inte. Vår stad förändras och växer. 10 000 människor passerar över Sundsvallsbron i världens längsta fackeltåg. Och bron är början på ett nytt kapitel. Nya hamnkvarter. Selåkersån har städats upp. Gamla E4 har blivit en grön stadsgata. Vi har fått ett nytt resecentrum. Och mycket, mycket mer. Och allt det här är bara början. Man kan säga mycket om oss och vår stad. Men en sak är säker. Vi reser oss alltid. Vår gemensamma historia har format oss till de vi är. Och nu är det upp till oss att tillsammans forma framtiden. Mm.
Du är så kör här. Sluta också när jag kom där borta. Ja.